Hej och välkommen till Handelskammarens 15 snabba. Tanken med 15 snabba är att du ska få en komprimerad kunskap och insikt kring ämnen som har med digitalisering att göra. Under våren genomförde jag tillsammans med Handelskammaren en undersökning där vi frågade ungefär 140 VD:ar om man använder sig av dataanalys för att fatta strategiska beslut. Vi fokuserade lite grann på marknadsföring, försäljning, prognoser, produktion och så vidare. Endast 15% instämde helt eller till stor del i den här frågan. Ungefär 42% sa i någon omfattning. Det här innebär att det finns en mängd företag ute och runt om oss i regionen som skulle kunna fatta mer välgrundade beslut som i sin tur skulle skapa större konkurrenskraft och högre lönsamhet. Med andra ord, det finns en gigantisk potential för er som är där ute att utveckla er verksamhet. För att synliggöra möjligheterna med datadriven verksamhetsutveckling har jag bjudit in en medlemsföretag som har stor erfarenhet och kunskap i frågan. Och så jag vill hälsa varmt välkommen till Ulrika Stålhammar och Anders Linder från AFRY. Kul att ha er här och tack för att ni ville komma och dela med er av er kunskap och erfarenhet. Tack så mycket. Ja, lite för att koppla tillbaka det jag sa innan. Känner ni igen den här bilden att väldigt många inte använder sig av detta och man kanske till och med använder intuition och data sen istället för data först och intuition? Ja, verkligen. Absolut. Ja, det är genomgående. Vi känner ju det när vi träffar ut. Jag tror att man kan titta på sin egen verksamhet också. Men vi ska inte dra ut på detta. Vi ser fram emot att få lyssna på er lite grann hur man tar sig vidare i den här med datadriven verksamhetsutveckling och lite tips och knix och så vidare. Så varmt välkomna. Ja, hej och välkomna till dagens presentation. Jag heter Anders Linde. Jag jobbar som säljare på AFRY med inriktning mot digitalisering. Med mig idag har jag min kollega. Ulrika Stålhammar heter jag och jag jobbar på AFRY som sektionschef med ett team som hjälper våra kunder med den datadrivna resan. Precis, och vi ska ju inte fokusera på AFRY idag, men vi tänker att en liten bakgrund ändå kanske skulle vara i sin ordning. Så vi är ett globalt teknikkonsultbolag, cirka 19,000 anställda. Och vi har ju en inriktning mot bland annat IT, infrastruktur och energi. Och idag ska vi titta närmare på vikten av data på en rätt övergripande nivå. Så vi börjar med ett citat. Like oil, data is valuable, but if unrefined, it cannot really be used. Det var en liknelse av Clive Humby, en brittisk matematiker och entreprenör. En liknelse som vi tycker är ganska bra och talande. Data, likt olja, är ju en oerhört värdefull resurs. Men precis som att råolja inte har något större värde förrän det har raffinerats, så är data bara användbart om det är bearbetat på rätt sätt. Så när förändringstakten är högre än någonsin och konkurrensen blir allt tuffare, så blir förmågan att raffinera den här datan en avgörande faktor. Vi tänker att de företag som har möjligheten att omvandla rådatan till insikter inte bara kan följa marknadens svängningar utan även förutse dem. Och det i sin tur leder ju till att man kan fatta mer informerade beslut, man kan förstå sina kunder bättre och optimera sina affärsprocesser. Allt detta leder ju till att man får ett försprång på marknaden. Men jag skulle säga det viktiga med det här, precis som med olja, så krävs det både rätt teknik och rätt kompetens och faktiskt en vilja i organisationen att verkligen vilja dra nytta av sin data. Det handlar ju om att vara proaktiv, att våga investera i datainfrastrukturer, kompetens och skapa en kultur där vad ska jag säga, data är centralt för affären. Så frågan jag tror vi alla måste ställa oss är egentligen hur väl rustade är vi att raffinera vår data och omvandla den till en konkurrensfördel? Vi tänker att det är denna förmåga som är avgörande för att om man ska bli en marknadsledande aktör eller inte. Och det är det vi har tänkt att prata lite mer om här idag.
Precis, Anders. Vilken bra liknelse att tänka att data är som företagets digitala råmaterial. För det är ju inte en slump att bolag som Google, Amazon, Meta och Microsoft är väldigt framgångsrika, eftersom de ju hanterar väldigt mycket data och det i sin tur ger dem en stor fördel. Men vad är data egentligen? Ja, men det är egentligen all information som du samlar kring ett område. Till exempel kundinformation, försäljningssiffror, produktionsdata. Det kan vara marknadsdata, HR-data, kvalitetsdata. Ja, ni förstår. Varför är den så viktig då? Ja, men den ger oss möjligheter att verkligen optimera våran affär. För den ger oss insikter och kunskap. Och kunskap är ju makt, som man brukar säga. Det finns en mängd områden som man faktiskt kan få stor nytta av om man har djupare kunskap och förståelse inom dem. Till exempel om man tittar på kundbeteende och försäljningssiffror. Man kan få en bättre bild om hur produkter och tjänster faktiskt presterar. Man kan synliggöra insikter genom att se mönster och trender som kanske inte är uppenbara direkt. Och sen kan man också få högre kostnadseffektivitet genom att kanske minska svinn eller titta på kvalitetsproblem. Och det här säkrar ju såklart en långsiktig konkurrenskraft. Man kan förutse marknadstrender och anpassa sig så att man faktiskt kan vara konkurrenskraftig. Och det skapar ju också en riskminimering, att man kan agera på saker man ser kan bli ett problem längre fram. Och det i sin tur gör ju också att man kan investera bättre och göra rätt utveckling för sitt företag. Men det är såklart, alla bolag är ju unika. Och man har olika förutsättningar kring hur van man är att använda sin data. Men en viktig parameter är att datan måste vara strukturerad och hålla god kvalitet. Man brukar säga lite slarvigt, skit in, skit ut kanske ni har hört förut. Det är inte bara det man ska tänka på. Man behöver också förstå sitt nuläge och förstå vilka steg som man ska ta för att vinna nya insikter. Vad gör vi med vår data? Vad kan vi göra mer? Det där är lite klurigt och jag brukar tipsa om en modell som faktiskt Gartner har tagit fram som heter Gartner Analytics Ascendancy Model. Och det är en modell som har 4 steg och olika nivåer där komplexiteten kring hantering av datan ökar ju högre upp i modellen man faktiskt kommer. Och ju högre upp man kommer desto högre affärsvärde får man. Och ett tips är att använda sig av den här modellen när man tittar på sin data och hur man faktiskt använder den. Är det så att man har kommit väldigt långt i sin datadrivna resa eller finns det fler delar som skulle kunna bearbetas mer? Så kika gärna på och fundera på var ni befinner er i den här modellen. Tittar man mycket historiskt eller har man blick framåt och faktiskt kan förutspå vad som kan hända? Ja. Det är också så att olika delar inom ett bolag kan befinna sig på olika trappsteg i den här modellen. Till exempel kanske försäljning och marknad är väldigt långt framme och vana att använda sin data. Medan kanske produktionen inte har kommit lika långt. Så att det är bra att vara medveten om det. Och datan är ju den nya tillgången. Den är otroligt viktig. Och med strukturerad och rätt insamlad data så sitter man som bolag verkligen på en potentiell guldgruva. Men hur ser det ut globalt kring användandet av avancerad dataanalys? Och hur ser det ut i Sverige? Ja, det vi ser är en tydlig trend. Strukturerad data, det är en tydlig nyckel till framgång. Fler och fler bolag inser det här globalt och det gäller att hänga med och våga satsa för att inte hamna efter. Länder som till framförallt Kina och USA ligger i framkant här. Hur står sig Sverige i det här då? Ja, men det finns flera rapporter från flera myndigheter som visar att vi har en stark digital infrastruktur. Och vi har en hög teknologisk förmåga. Men Sverige ligger faktiskt efter när det gäller att tillämpa och använda sig av avancerad dataanalys. Och det här innebär ju såklart att vi missar möjligheter och våra konkurrenter kanske redan utnyttjar det här. Det finns fortfarande tid att komma i kapp och det är verkligen ett prioriterat område att satsa på och låta svenska bolag utvecklas inom. Ja, vad är det då som hindrar företaget att utvecklas inom det här? Ofta är det okunskap i hur man ska göra och det kanske saknas en dedikerad budget. Ledningen kanske ser en ROI, en return on investment, och tvekar när man inser att det tar tid och kraft att bygga en infrastruktur kring sin data. En vanlig fråga som vi stöter på är, vad kommer det här ge oss i return of investment?
Och det är såklart svårt att sätta en exakt siffra på return on investment här. För varje bolag är unikt. Men jag vill påvisa potentialen genom en rapport som McKinsey har tagit fram. Där man faktiskt kan påvisa att bolag som använder sig av avancerad dataanalys har ökat sin EBITDA med 25%. Det är ganska mycket. Så istället för att fokusera direkt på return on investment så vill jag ställa frågorna. Vad kostar det er att inte investera? Och vilka långsiktiga konsekvenser kan det få för er? Ja. Jag och Anders, vi jobbar med flera olika kunder inom den datadrivna resan och hjälper dem här. Precis, nu när vi börjar närma oss slutet så vill vi skicka med er 5 steg till hur man kan bli en mer datadriven organisation. Och först och främst, lägg er tid på att hitta ert varför. Vad vill ni åstadkomma, förbättra och för vem? Sätt ett önskat läge och specificera gärna ett tydligt och avgränsat område att börja jobba med. Ta nästa steg och se över nuläget. Vilka datakällor har ni och vad gör ni med dem? Kanske finns det redan processer som kan optimeras ytterligare. Därefter, och det här är en väldigt viktig punkt, fokusera på att säkerställa struktur och datakvalitet. För det är ingen idé att fatta beslut baserade på osäkra eller felaktiga data. Nästa steg är att börja analysera datan och tolka den. Och det behöver inte vara så komplext från början, utan börja enkelt och skala upp vart efter. Så tips är att börja med ett område i taget och sen addera fler områden, för det är en utvecklande och lärande resa. Och till er som lyssnar idag som sitter lite högre upp i organisationen så vill jag skicka med att se de området data management som ett naturligt sätt att investera i er verksamhet. För er data är er bästa tillgång och det är den som kommer vara nyckeln till att ni fortsätter vara ett framgångsrikt och konkurrenskraftigt företag. Tack så mycket Ulrika och Anders. Snygg dragning på en nivå som gör att man får en insikt. Och när jag tittar på detta, ja, men det känns ju ganska enkelt och det kanske inte är så komplicerat, för det finns ju sådana som ni och andra som hjälper till med att driva igenom de här processerna, utan det är snarare insikten. Så ett stort tack för att ni var med här. Och jag hoppas att ni som har tittat på detta får inspiration, börjar komma igång med datadrivna utveckling. Och precis som Ulrika och Anders sa här, ja, svälj inte hela elefanten med en gång, utan stycka upp den. Och varje företag är unikt, så att det kanske inte alltid man kan bencha mot varandra, utan ta den vägen. Under hösten nu så kommer vi att fortsätta med 15 snabba, så håll ögon och öron öppna, för att det dyker upp på våran webb när det händer någonting och ute på LinkedIn. Så tack för att ni tittade.